Då ska vi se gästabudstrofén 2022. 7,32 km SS1. En fin byväg med sten, tackar. Fin byväg med sten i kanterna. Japp. Kommer att starta i en medium höger till en K vänster minus till svag höger lång. Jag hinner inte. Nu får du starta själv. Nej, där kör vi. 5, 4, 3, 2, 1. Kör! Medium höger till K vänster minus. Till svag höger lång över krön. Kings 80. Tvär vänster plus 50. Medium vänster minus nyper. Till medium höger minus öppnar och nyper. Till medium vänster minus. Till medium höger minus 100. Full vänster till svag höger över krön 80. Svag höger minus 40. Tvär vänster plus förbi vägskäl. Till medium höger minus. Smalt här. Tvär höger över krön. Pass upp K vänster över krön. 40. Medium höger minus 30. Pass upp. Sena öppen vinkel vänster där. Pass upp där. Pass upp här. Till medium höger minus, öppnar och nyper K plus över krön. 60, krön till medium höger plus, till pass upp, svag vänster, minus lång, nyper medium minus över liten krön i svag höger. Här är det dumt kanske. 30, K vänster kommer. Till tvär höger, svag vänster över krön, 30, medium vänster. Till kort svag höger, krön till medium höger, 60, pass upp, hårnål vänster plus, sten inner, 80. Svag höger, halv lång, 50, svag höger över krön, 50, medium vänster plus, 60. Svag vänster över krön, svag höger minus, 60, svag vänster minus över krön, 50. Svag höger 50, medium vänster 60, K höger minus. Medium vänster 60, K höger minus kommer. Till medium vänster. Till K höger plus halv lång. 30, öppen vinkel vänster. 80, medium vänster plus. Till svag höger minus. 40. Svag vänster till medium höger, halvlång nyper något. Till medium vänster plus öppnar 50. Sen K höger över krön kommer. Sen K höger över krön 60. Svag höger minus 40. Svag vänster minus över krön 80. Svag höger 60. Medium höger till svag vänster minus. 60. Pass upp medium höger över krön, smalt. Tvär vänster sen, förbi vägskäl. Kings 80, svag vänster till medium höger plus över krön. Svag vänster 80. Svag vänster minus, pass upp 50, vinkel vänster kommer. Efter svaga kommer vinkel vänster här. 80. Svag vänster till pass upp, tvär höger plus, halvlång som nyper. 30. Tvär vänster minus kommer. Här, tvär vänster minus, 60. Medium vänster plus 80. Svag vänster, 40. Pass upp, krön till öppen vinkel höger. Krön till öppen vinkel höger, 120. Medium höger minus, 120. Medium vänster plus som öppnar 60, tvär höger plus över krön 60. Medium vänster minus 50. Litet krön i medium höger till tvär vänster som öppnar.
60. Passa upp medium höger minus. Medium höger minus. Håll in över lyft till K höger kommer sen. Till K höger plus kommer. I medium vänster. 30. Kort medium höger. K vänster plus. 100. Pass upp. K höger plus träd ytter. Alltså K höger plus träd ytter. Till K vänster plus. Till svag höger minus. 30. Upp en vinkel vänster kommer. Förbi mål. Upp en vinkel vänster förbi mål. Till svag höger minus. Där är mål. Jaha, allt det var. Ja. Oj. Inte riktigt in i norr. Slog det i på din sida? Ja. Det var lite sent far. Till nästa kurva. Det var nog inte så farligt. Men det luktar lite varmt. Men det kanske bromsar. Ja, jag bromsar nog lite då. Oj.